Varmt välkomna hit denna måndag morgon till det seminariet som har rubriken Bland outsiders och osäkra insiders. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är vd för Tankesmedjan Futurion som är TCO och TCO-förbundens tankesmedja för framtidens arbetsliv. Valdagen är ju förbi och demokratins kvarnhjul maler ju på som bäst. Men behovet att fortsätta diskussionen och analysen av det ökade stödet för det populistiska partiet har inte minskat. Tvärtom. Det är en utveckling som är viktig att förstå och glädjande nog så finns det ju flera ledtrådar. Och en av de ledtrådarna är just arbetsmarknaden som vi behöver ägna betydligt mer uppmärksamhet till. Där både automatisering, digitalisering och inte minst AI förändrar våra jobb. Vissa försvinner och nya skapas och kommer till. Förmågan att växa med våra jobb och förmågan att ställa om blir allt mer angelägen. Behovet att lära om och lära nytt ökar. Ett antal studier, bland annat den som Futurion har på bordet där bakom, populismens verkliga orsaker, sammanfattar just ett antal studier där man visar på ett starkt samband mellan människors oro om vad som händer på den svenska arbetsmarknaden och stödet för populistiska partier. Exempelvis har ju SD framförallt vuxit i gruppen osäkra insiders, det vill säga människor som är etablerade på arbetsmarknaden men där anställnings- och omställningstryggheten är eller upplevs som hotad. Hur kommer det då, givet detta samband, att gå i valet 2022, kan man undra. Hur ser framtidsprognosen ut när det gäller andelen osäkra insiders i Sverige? I en ny rapport från OECD konstaterats att Sverige ligger bra till. Vi har haft en hög omställningstakt historiskt sett och en ganska låg andel jobb riskerar att automatiseras bort helt. Men vi har en ganska hög andel jobb som kommer att påverkas. Men kanske ger ändå den här OECD-rapporten kanske det viktigaste bidraget till eftervalsanalysen. För den pekar nämligen på att det är de grupper som behöver fortbildning och kompetensutveckling allra mest är det som får det minst. En utmaning som vi delar med samtliga OECD-länder. Då blir det väldigt tydligt. Om vi inte tar omställningen och behovet av det livslånga lärandet på allvar, inte minst då för de som behöver det mest, då har vi garanterat fler osäkra insiders i nästa val och i nästa val. Hur kan vi skapa trygghet under förändring? Vilka nödvändiga reformer behövs göras på arbetsmarknaden och av våra utbildningssystem? Vad kan enskilda företag göra? Och arbetsmarknadens parter generellt. Det här och mycket mer ska en initierad panel nu diskutera här uppe. Men jag vill först lämna över ordet till dagens moderator och tillika kollega Per Lagerström på Futurion. Varsågod. Applåden var riktad till Ann-Therese. Lite oklart i skiftet där. Varmt välkomna hit, hörni. Vi ska den här morgonen ha ett samtal tillsammans. Vi inleder med att Kalle Melin, Futurions forskningsledare, gör en sammanfattning över vad vi vet och vad olika studier säger om det här. Och sen så har vi som sagt då en initierad panel med olika perspektiv på den här frågan som ska diskutera detta. Och så rundar vi av med att flera får göra inspel och kommentarer och kloka tankar kring detta. Men då fortsätter vi stafettväxlingen, Kalle. Du tar över, ge oss en introduktion till detta. Varsågod. Ja, roligt att vara här. Jag inser först det här med ny teknik fick jag en påminnelse om här precis bara för en halv minut sedan. Därför att helt plötsligt så vibrerar i telefonen och jag tänkte jag har väl stängt av ljudet. Ja, då är det Siri som säger åt mig. Du, nu börjar ett möte. Du kanske ska ställa in stör ej. Och det är då någonting som även en förvirrad farbror som jag kan få lite hjälp av den nya tekniken. Som i alla fall tar bort funktionen påminn deltagarna om att stänga av sina mobiltelefoner. Jag skrev i vintras en rapport som vi presenterade i våras.
som heter Populismens verkliga orsaker. Om automatisering och andra förändringar i arbetslivet. Och det rapporten visade var att det finns ett ganska starkt samband mellan människors oro för det som händer i arbetslivet, förändringar i arbetslivet, och till exempel stöd för populism. Det är klart att människors värderingar, alltså människors utbildning, kön, etnicitet, om man bor i storstad på landet, det finns en massa faktorer som påverkar till exempel stöd för att rösta på populistiska partier, om vi tar det som exempel. Men det är ofta så att när oron för förändringar tränger på så får det en stark effekt. Det är ofta det som förklarar, vilket ett antal studier visar. Och arbetsmarknadsoro kan ju bero på en massa saker. Ekonomiska kriser naturligtvis, som finanskrisen. Automatisering, som vi pratar om väldigt mycket på Futurion i vår verksamhet, och som är lite grann kommer att prägla dagens samtal. Men också globaliseringen, det är klart, jobb flyttar. Nu ser vi också att de flyttar tillbaka, men att människor är oroliga kan ju bero på flera olika saker. Populism då? Ja, det här seminariet handlar inte om det. Ni som vill kan gå in och se på tidigare saker vi har gjort på det ämnet. Men i grunden kan man ju säga att populism väldigt mycket bygger på någon slags vi mot dem. Man försöker beskriva samhället som folket mot eliten. Och ibland är det också så att det finns några andra där, invandrare eller annorlunda, som man riktar kritiken mot. Många populister bygger sin retorik på att de där uppe, eliten, struntar i det vanliga, hederliga folket men vill gynna några andra grupper. Så mycket handlar om misstro. Ofta försöker man hävda att det finns en riktig sanning som de där uppe, ofta i konspiration med PK-media eller vad man nu pratar om, försöker mörklägga. Och det finns både exempel på höger- och vänsterpopulism, även om det kanske framförallt är högerpopulismen som har ökat under de senaste decennierna. Och som sagt, det här seminariet handlar inte om högerpopulistiska partier, och vi kan säkert alla ha olika syn på till exempel Sverigedemokraterna som parti. Men det vi kan konstatera är att stödet för den här typen av partier har ökat under de sista 30-40 åren. Ja, jag hoppar över det där. Däremot kan man säga att det här är då en studie som Cyrus Dedari, en nationalekonom i Stockholm, har gjort. Och han har då tittat på sambandet mellan varsel och stödet för Sverigedemokraterna. Och det finns ett ganska starkt stöd. Om det då är det han kallar för unskilled native born. Alltså, ja, du har ingen högre utbildning, du är född i Sverige. Så var det så att för varje 3 varsel som lades under finanskrisen ledde det till i snitt en ytterligare röst på Sverigedemokraterna. Det som är bra med den här studien är det att Sverige klarade finanskrisen ganska bra. Det blev inte så många arbetslösa, så det hade varit knepigt att göra en studie i sambandet med den att bli uppsagd. Men bara det faktum att du blir varslad, även om du får behålla ditt jobb, leder ju till oro. Och det här var väldigt tydligt under finanskrisen. Och det här är en av flera studier som visar ungefär samma sak. Och det här kan då ställas i motsats då till de som hävdar att det framförallt beror på invandring. Det här är då ett samband mellan andelen utrikesfödda i svenska kommuner och stödet för Sverigedemokraterna. Och det finns inget sånt samband. Däremot finns ett starkt samband mellan utbildningsnivå, näringsstruktur och sådana symboler. I Dalarna som jag kommer ifrån så hade Sverigedemokraterna sitt starkaste stöd i Malung och i Älvdalen. Kommuner med ytterst få utom europeiska invandrare eller flyktingar. När man ska vara lite elak kan man säga att det finns fler renar än utlandsfödda i de här kommunerna. Men det beror ju på andra saker. Det beror ju på en oro över en omställning, över att service försvinner, över att de jobb som finns inte är trygga och så vidare. En annan bild som visar ungefär samma sak, det här är från Tyskland. Det är ju partiet Alternativ för Tyskland, gjorde stora framsteg.
Och Tyskland var ju tillsammans med Sverige det land som kanske tog emot mest flyktingar under 2015. Och det finns ett direkt negativt samband. Det är så att stödet för alternativ för Tyskland är störst i fattiga, avindustrialiserade orter i östra Tyskland. Flyktingarna finns i princip bara kring relativt rika städer i västra Tyskland. Alltså finns inget sånt samband. Det här är en studie från USA, gjord av bland annat Carl Benedict Frey som sitter i Futurions styrelse, en automatiseringsforskare. Och han har då tittat på var det då republikanerna ökade. Alltså i vilka områden var det fler som röstade på Donald Trump än på Mitt Romney. Och då finns ett väldigt tydligt samband mellan det och områden i USA, men där väldigt många jobb är utsatta för robotar. Och egentligen allt det här finns i den här rapporten som vi släppte i våras. Sen har det kommit ytterligare forskning sedan dess. Det här är en studie av Torsten Persson och Olle Folke och Johanna Rikne, tre svenska forskare. Det här kom ut strax före valet. Och där tittade man på just den här gruppen vulnerable eller insecure insiders. Alltså människor som har jobb. Man befinner sig på arbetsmarknaden, men man har inte trygga jobb. Man känner att det är jobb som är utsatta för förändring, som inte är säkra. Och även där fanns ett starkt samband mellan stöd för de populistiska partier, exemplifierat av Sverigedemokraterna, och att vara då en insecure insiders. Secure insiders agerade helt annorlunda i valet än vad insecure insiders gjorde. Så lite grann bekräftar då den här tesen om att det finns ett tydligt samband mellan när människors oro för det som händer i arbetslivet ökar, så ökar också stödet för populism. Ja. Det här är lite grann då från valet. Jag tycker att det viktiga är att också titta på det långsiktiga, inte på det som hände i slutet. Men det vi kan se är ju att det är både traditionella stora vänster- och högerpartiet, Socialdemokraterna och Moderaterna, som tappar till Sverigedemokraterna. Och vi kan också se att vi ser andra regionala mönster än vad vi har gjort tidigare. Socialdemokraterna ökade i Stockholms kommun, medan man till exempel tappade på de orter i Sverige där man historiskt varit starkast, alltså mindre och medelstora orter runt om i landet. Kairos Future, en sån här firma som tittar mycket på framtidsscenarier och sånt, de har gjort då en sårbarhetsgeografi. Och det här visar då hur folk kan vara sårbara utifrån olika kategorier. Det är alla Sveriges kommuner. Det här är hur sårbara man är för automatisering. Det här var misstron är högst. Rött betyder stor misstro. Grönt, låg misstro. Och ohälsa. Det är inga absoluta samband, men det finns samband. Och sen tyvärr då med lite annan färgkodning, så är det här då var är Sverigedemokraterna som starkast. Och även om det inte är exakta samband, så kan man ändå se att det finns en tydlighet mellan automatisering, ohälsa och misstro. Det finns ett samband. Och även med att rösta på Sverigedemokraterna. Vi gjorde en annan studie som vi presenterade här i våras som handlade om människors syn på behovet av fortbildning. Och jag kallar det för utsatthetsparadoxen. Det var faktiskt så att mot människors förväntan så var det faktiskt så att det är på mindre och medelstora orter som människors bild av att man behöver fortbildning och kompetensutveckling är högre. Så det den här bilden visar är att på mindre orter har man en högre utsatthet. Nu har jag gjort fel. Det ska vara hög, låg, låg. Förvirra, jag ber om ursäkt. Jag fixar det här sen. Människor som har en högre utsatt är också högre medvetna. Och det där innebär att de som har låg utsatthet är lägre medvetna. Och jag tror att problemet dock är att för den här gruppen
så är det så att man vet att man behöver vidareutbilda sig, men man vill inte. Väldigt många i den här gruppen har egna dåliga minnen av skolan. Man var skoltrött och man vill inte tillbaka till skolbänken. Däremot är det ett problem kanske för de som jobbar i de här kvarteren att man är inte lika medveten om att det finns, därför att man upplever sig som säkrare. Men risken här är att man snarare liksom blir någon slags feta katter, därför att tekniksprånget kommer även här. Och vi kan se till exempel den finansiella sektorn, som vi kommer att höra lite mer om senare här, är ju en sån här sektor som i grunden förändras genom blockchain-teknik och liknande. Och liksom det bankernas roll som någon slags mellanhand mellan människor som gör affärer utmanas. Och jag tror att just fintech är ett område som där det kommer att hända väldigt mycket och där många jobb riskerar att försvinna. Ja, jag beklagar att jag var lite för snabb när jag satt ihop min fyrfältare. Men jag rundar av där. Bra, tack Kalle. Mm. Om du då, om jag bara innan vi rundar av då, vad tror du med din nya komponerade utsatthetsparadox här då? Alla vi feta katter, är det vi som är de nya osäkra insidersna eller? Ja, men jag tror det, därför att om du jobbar på en mindre ort, du kanske är skoltrött, du kommer ihåg skolan som pest och så vidare, men du är nog ganska medveten om det. Om jag besökte ABB i Ludvika i fredags, det är klart att när transformatorerna inte längre rullar iväg på tåget så blir det väldigt konkret att jobbet är hotat. Jag tror att här kanske vi oftare känner oss att ja, men det kommer att lösa sig. Man får jobb via kontakter eller något annat, men våra jobb är inte heller trygga. Nej. Bra, tack Kalle. Nu har vi fått en bild. Vi tycker att vi har ett starkt case, som ni märker, om att det man ser som ett symptom i valen inte handlar om det som den politiska debatten handlar om, utan någonting annat underliggande. Nu ska vi växla över och ha ett konstruktivt samtal då kring seminariets underrubrik, nämligen hur kan vi skapa en arbetsmarknad där framtidstron övervinner oron. Så då välkomnar jag upp panelen och roddar lite bord samtidigt. Så, och så får panelen dela på den mix som du har i din hand, Kalle. Och om du börjar, Kalle, med att har ni rätt namn nu? Nej. Men Kalle, langa över webbsändningsmikrofonen till Erika då, som du har i din hand där. Tack. Så har vi nu då panelen. Eva Nordmark, ordförande i TCO, 14 medlemsförbund med sammanlagt ungefär 1,4 miljoner tjänstemän över hela landet i alla möjliga branscher och sektorer. Du får komma in senare i samtalet. Erika Eliasson, du har hand om Investor Relations på Lendify, som är en plattform som sätter ihop folk med pengar och folk som behöver pengar. Exakt. Utan banker emellan. Du får berätta mer om det. Patricia Kempf är public affairs ansvarig på ABB Sverige och får kommentera mer kring det som Kalle inledde med. Jätteroligt att ha er här och det ska bli spännande att höra vad ni har för tankar kring detta. Om jag börjar med dig, Erika, så anledningen till att vi ramlade över en debattartikel som du skrev i realtid strax för valet, där du ställer frågan: varför talar politikerna så lite om digitaliseringens möjligheter? Och där lyfter du fram att digitaliseringen, som det inte pratas alls om i den politiska debatten, kan vara ett verktyg för att få hela tilltron i hela landet och framtidstron i hela landet att fungera. Hur resonerar du kring det? Tanken till den här tanken som ledde fram till den debattartikeln som först var på breaket, sen även då realtid, det var i Almedalen, i och med att Lendify är en marknadsplats för lån och ett av de fintechbolag som nu det talas väldigt mycket om, som då utmanar jobben inom finanssektorn. Men då så medverkar då ett antal olika paneler gällande
fintech och Stockholm som nya fintechstaden och så vidare. Men sen när man lyssnade på politikertalen så var det så otroligt, det talades ingenting om digitalisering. Så att om jag då gick från då politikertalen och till de debatter där jag medverkade, så var det helt olika frågor. Men symptomen som politikerna då diskuterar är ju mycket symptom på den oro som finns med digitalisering. Så för just då jag fick den tanken. Och sen också att, jag menar, tittar vi på de investerare som, eller som använder vår plattform, det är ju många early adapters, det vill säga finansiella tjänster som vi nu, de här fintechbolagen, erbjuder. Det är mer kostnadseffektiva, mer transparenta, och där hamnar ju då väldigt många som inte är med på det här tåget, får inte del av den här typen av produkter. Så att, det var också så att människor måste förstå hur fantastiska möjligheterna är, och att jag själv var inom finansbranschen tidigare, men jag skulle kunna bli en av de här som blev då, som inte hade sitt jobb kvar egentligen. Så att jag tänkte, men det här kommer människor inte vilja betala för längre, och sökte mig då till länder, för jag har varit där sedan 2014. Så vad jag bara efterlyste hela det här politiska samtalet, det var möjligheterna, även möjligheterna med Kry och Min doktor, den typen av nätläkare också. Tar alla mer om möjligheterna, för här tycker vi att livet är ganska fantastiskt, i alla fall i vissa delar. Och då pratar man om det, så var det jag efterlyste. Jag tror att vi är många, många i det här rummet som är ganska otypiska, det vill säga vi har varit i Almedalen. Det är en ganska liten minoritet av Sveriges befolkning som är där, men jag tror att vi känner igen den här bilden som du ger. Jag lyssnade på 4 partiledartal, varav en partiledare nämnde digitalisering överhuvudtaget som ett hot. Och om man då tar den, nu lyfter du fram det som en stor möjlighet. Härom veckan så kom Svenskarna och internet, undersökningen hur mycket vi svenskar är på internet. Och där är det ju över 1 miljon svenskar som nästan inte använder internet. Hur ser du på faran då att den digitala klyftan förstärker skillnaderna? Ja, det slits ju helt isär på samhället på det sättet att de som är om sig och kring sig kan dels ha en tryggare arbetssituation, som är kunniga vad gäller digitala verktyg, och sen så också att du får tillgång till helt andra nya produkter och tjänster som är mycket mer effektiva. Jag var i ett samtal på Finansinspektionen, så här rundabordssamtal, och då lyfte Konsumentverket fram också att, jag menar, den faran att man som konsument som inte använder då digitala tjänster också inte det hamnar efter. Så där har de ett initiativ då för synskadade, och jag tycker det här finns ju otroligt många större, bredare grupper som behöver hjälp för att man hamnar efter. Och det är att 1,5 miljon inte använder mobilt bank-ID. För jag läste den här rapporten. Mm. Jag menar, det, jag skulle inte kunna klara mig utan mobilt bank-ID. Exakt. Mm. Mm. Och det är ändå faktiskt relativt många då som inte gör det. Vi tog fram här i september en framtidsbarometer. Vi har startat något som heter Ekonomiskola tillsammans med Börshajen. Och det är så här, en andra Farad som startade vill uppmuntra yngre personer som kanske är i mer utsatta områden att verkligen engagera sig i sin ekonomi. Och då gjorde vi en framtidsbarometer i samband med den här Ekonomiskolan. Och fick då människor, och det är mellan 21-40 år den stora gruppen, om vad de trodde om sin ekonomiska framtid. Och då 90% var ganska mycket eller väldigt optimistiska. Det var rätt intressant, för det är en grupp då som är väldigt om sig kring sig och på nätet. Så det var ganska spännande. Om du langar över mikrofonen till Patricia. När vi pratade innan här så tog vi upp det här med, pratade vi lite kort om det här glappet mellan den politiska debatten och samhällsdebatten i övrigt. Mm. Och så där. Och då sa du lite med ganska klockren analys att, ja, men det beror på att alla är överens om det här, så det blir ingen politisk fråga. Ja, precis. Det sa jag nog. Det vi pratade om var det här med behovet av utbildning, omställning och så. Ja. Varför det inte blir en politisk fråga? Ja, nej, men jag tror att det absolut. Det finns en samsyn, och jag tror att när man i Almedalen eller på andra ställen resonerar om vad är de viktiga stegen framåt, både politiskt och vilka beslut måste näringslivet ta för att faktiskt möta framtiden, då är det väldigt få som inte delar den bilden. Sen kan man ju säga att det är läge att vara lite självkritisk och
titta tillbaka också själv, hur mycket har ABB eller andra industriföreträdare så att säga lagt sig i den debatten om omställning i den mer offentliga, i det offentliga rummet. För det räcker ju faktiskt inte att bara vara i Almedalen och driva den här frågan, som vi i och för sig försöker göra. Jag har bara varit på ABB i 3 år och ungefär under hela den tiden så har vi uteslutande pratat om digitalisering och transformation av hela industrin. Och det är otroligt häftigt, för att då är det på riktigt när man är i ett företag som på något sätt leder den omställningen tillsammans med företagen och är ledande inom automation och robotar. Då har man ett visst ansvar också att förklara vad det här kommer innebära, och det är inte alltid superlätt. Så vi har liksom förflyttat oss ifrån att prata om lite äldre jobb som är farliga, smutsiga, tråkiga, till att möta så att säga en annan typ av arbetsplats som är mer tilltalande för nästa generation. Och då blir det ju så att säga en diskussion som vi kanske för lite mer internt, snarare än att vi lyfter ut den i samhällsdebatten. Det är den ena delen. Och sen så skulle jag också vilja säga att det vi idag pratar om är ju ibland att arbeten försvinner. Men det är snarare arbetsuppgifterna som förändras. Och här har vi återigen ett ansvar att påvisa hur kommer det se ut då i den nya framtida industrin. Det spelar ingen roll om det är gruvnäring eller processindustrin och så vidare. Vi måste liksom vara duktiga på att visualisera och också förklara hur vi faktiskt liksom ger våra medarbetare de nya verktygen för att göra ett kul jobb även fortsättningsvis. Men om den bilden du ger då, det smutsiga och dåliga och tråkiga ska bort, det rena och roliga ska in. Hur kan det skapa oro? Jag tror att det är det tar lång tid att faktiskt ställa om. Jag hör ju fortfarande att folk på något sätt har en bild av att industrin är skitig och farlig. Jag har inte mött någonting. Du sa tidigare att du var i Ludvika i fredags. Och det är så kul när andra utifrån berättar att det är ju som att komma in i en liksom, vad sa du? En helt kemisk labb. Precis. Och det här är en liksom fabrik i Ludvika som visserligen är världsledande, men så här ser industrin ut idag i Sverige. Och den bilden tror jag att jag vet att väldigt många politiker försöker förmedla bilden. Vi måste göra det ännu mer ute bland studenter och välkomna så att säga folk till oss. Men det tar ju tid. Skulle säga att man måste vara ihållig och framförallt liksom leda det här samtalet ihop med parterna. Så att det är en bra, snygg passning över till Eva. Gör det, snygg ja, måndags-Peter-övergång. Lämna micken till Eva. Eva Nordmark, det här med omställning mitt i livet, så här, det är ju lite TCOs paradgren. När du tittar på Kalles grafer innan här och så, vad gör du för tolkning av det? Jag tänker att det handlar väldigt mycket om att skapa just trygghet i omställning och trygghet i den här förändringen som vi lever i just nu. Och jag skulle vilja säga att vi är ganska väl rustade. Alltså Sverige är väl rustade för den här omställningen, men vi kan inte slå oss till ro, utan vi behöver se till att utveckla de system vi har för omställning. En sån här sak som jag reflekterar över, det är ju kartan över Sverige. Jag är själv norrbottning och jag tänker att vi har sett under ett antal år hur utbildningsmöjligheterna har blivit sämre över landet. Alltså de har koncentrerats till ett antal orter. Det där är någonting som politiken måste ta hand om. Alltså vi behöver en hel del olika reformer, men en sån sak är ju att se till att oavsett var du befinner dig i landet så ska utbildning finnas tillgänglig. Och vi har också fantastiska möjligheter med digitaliseringen, alltså onlineutbildningar i hela landet. Men precis som vi pratade om här tidigare, det är också så att det är någon sorts tröskel. Man måste överbrygga den, för det är inte bara att man sätter sig vid sin dator och utbildar sig, utan vi behöver också se till att tillgängliggöra det på lite olika sätt. Jag har sinnebilden över den här osäkra insiden, så ser jag
någon klassisk arbetare som blir av med sitt gamla smutsiga industrijobb. Vilka är, tror du, de osäkra insidersarna i TCO, i tjänstemannakollektivet? Vilka grupper kan riskera att bli osäkra insiders bland TCOs medlemmar, eller är det redan? Det är väl, man kan, om man börjar med det som är unionens konjunkturrapport, man har tittat på hur det ser ut i industrin i Sverige och i hela privatsektorn egentligen, så kan man konstatera att det är de enklare tjänstemanna uppgifterna där kvalifikationsnivån inte är så hög, som där, där man löper en större risk för automatisering till exempel. En viktig slutsats där är att det framförallt är kvinnor som har den här typen av jobb. Och jag tror att det blir väldigt viktigt att vi ser till att hjälpa till i den typ av omställning som behövs här. Och att varje företag också tar ett ansvar för sina anställda. Och att vi som fackföreningar också hjälper till att se vad är det då istället som jag skulle kunna utveckla mig inom. När mitt jobb eller när arbetsuppgifterna förändras eller kanske till och med försvinner. Vad är så att säga de vad kan jag bygga vidare på i min egen kompetens? Jag skulle säga så här att idag det vi ser det är att svensk arbetsmarknad är oerhört stark. Alltså det stora problemet idag, om du går ut och frågar våra medlemmar generellt, det är ju inte att jag är jätteorolig för vad som händer nästa vecka, utan det är ju att vi är för få. Det är bristen på arbetskompisar, precis. Bristen på kollegor, poliser, lärare, sjuksköterskor, alltså en mängd olika yrkesgrupper där vi har brist på personal. Så det är också en fantastisk möjlighet att kunna ställa om till en hel del jobb där vi faktiskt har behov i framtiden. Och jag tror att det är oerhört centralt att politiken inte är alarmistisk. Samtidigt som vi också har skapat ett initiativ, eller tagit ett initiativ, det är Marcus Wallenberg, Investor, och jag tillsammans med ett antal andra där vi har skapat forum för omställning. Och vi hade en stor konferens för ett par veckor sedan på Handels med en hel del internationella aktörer också. Och det vi vill göra det är att ta tillvara digitaliseringens möjligheter i vårt land. Att se till att använda de möjligheter vi ser med digitalisering, med AI och globalisering för att skapa en bättre arbetsmarknad, ett ökat välstånd, men också att säkerställa att människor är med på den här resan, att ingen lämnas utanför. Och det är ett väldigt viktigt initiativ där också politiken måste ta ett större ansvar. Där har ju vi ett antal förslag på reformer och det blir för långt att rabbla alla dem nu. Ta den, ta topp två. Topp två, det är att öka utbildningsutbudet kraftfullt i form av flexibla möjligheter att samtidigt som du arbetar fylla på med ny kunskap och kompetens. Det är jätteviktigt för oss. Men också att se till att det är ekonomiskt möjligt att plugga medan man arbetar. Så det kan man säga topp två. Men det finns väldigt mycket man kan göra, ett omställningsuppdrag till högskola och universitet och så. Ja, får jag bara lägga till en till sak? Absolut. Det här jag sa med att Sverige är väl rustat. Alltså vi har våra trygghetssystem i form av arbetslöshetsförsäkring. Vi har en aktiv arbetsmarknadspolitik. Vi har parternas omställningsavtal. Vi har fackföreningarnas karriärcoacher och inkomstförsäkringar. Alltså vi har en rad olika saker på plats. Och det intressanta är att jag blir ofta tillfrågad. Jag är också engagerad på europeisk nivå. Jag var och pratade i OECD tidigare år kring just omställning, vad man måste göra för att säkerställa den här omställningen på arbetsmarknaden. Och då pratar vi globalt. Man vill att jag kommer in nu i november för att prata om hur klarar vi klimatomställningen kopplat till arbetsmarknaden. Och det är ju för att vi dels har liksom bra grundsystem i det här landet för att ta om hand den typen av omställning som nu sker. Därför att det är ingenting nytt. Strukturomvandling har vi haft jämnt och vi har bejakat den. Det är bara det att det kan gå lite snabbare nu och vi har liksom nya utmaningar. Precis, och lite på nya områden. Ja. Om man lite förenklat sätter in automatiseringen som vi pratar mycket om. Förenklat kan man säga, dela in det i AI, artificiell intelligens, och RPA, Robot Process Automation. Och det ena ska ju ta hand om det som idag bara människor kan göra, och det andra mer om det lite enklare, rutinmässigare. Och om man, som jag
får en hel del nyhetsbrev som har den där bokstavskombinationen RPA i sig, så är ju löftet från de bolag som erbjuder de här tjänsterna är ju att precis det du var inne på förut, nu kan personalen istället göra mer meningsfullare och så vidare. Och det låter som ett jättebra löfte. Sen har jag börjat fundera på det där. Vad innebär det för mig som gör det här idag? Snart kan du göra det som inte är meningsfullt. Alltså, vad tror du, vad skapar det hos en administratör i fackförbundet Vision till exempel, i någon av, i välfärdssektorn? Hur tror man, hur ska vi förpacka det där budskapet? Det du har gjort förut behöver inte göras längre, du får göra något nytt. Mm. Vem ska komma på det där nya och hur ska man känna sig trygg i det? Det är ju intressant att du nämner Vision, för jag tänkte just på, frågade en av de som är här från Vision också lite på morgonen. Det finns ju olika exempel på, bland annat vet jag, två kommuner som har börjat använda AI inom biståndsbedömningen. Och i det ena fallet så var ju det någonting som medlemmarna verkligen bejakade och var positiva till, just därför att man såg att här finns det möjlighet att då göra andra saker. Vi får hjälp via AI. Men i det andra fallet så har jag förstått att många sa upp sig. Jag tror att ni får protestera, men jag tror att det handlar väldigt mycket om ledarskapet. Mm. Jag tror det handlar om hur ledarskapet tryggt och på ett bra sätt implementerar både ny teknik och AI. Jag tror att det är helt centralt att medarbetare involveras i liksom både ny teknik, nya sätt att arbeta. Därför att när du får liksom något som dimper ner i huvudet på dig, så är det klart att liksom, hur ska vi använda det här på ett smart sätt? Så att involvera sin personal, det tror jag är en nyckel till framgång. Därför det är också så att det är personalen som kan verksamheten och som också kan se till att det blir liksom rätt från början. Va? Om du langar vidare micken till Patricia, för när vi pratade innan när du beskrev omställningen som en del av ABBs DNA ungefär, så sa du någonting som fångade mig. Jag får citera dig igen då för att påminna dig. Nej, men det här med att på golvet, hur rent och kliniskt det nu är, på golvet så förstår man och ser vad förändringen innebär. Vi tjänstemän, ingen riktigt vet vad vi gör. Förändringen blir otydligare. Ja. Det är svårare att se hur man gör sig framtidsrelevant. Kan du? Nej, men det är helt sant. Och vi har bevis på det dagligen när vi är ute i till exempel Roboticsfabriken i Västerås, som har fått möjligheten att ställa om en hel produktionslina. Och det blir så påtagligt. Det är den äldsta Roboticsfabriken inom ABB. Vi satte den första roboten ut på marknaden 1974. Och idag så håller vi på att ställa om samma ställe för att i högre grad så att säga automatisera vår egen robotproduktion. För den har varit rätt mycket manuellt driven. Och just den här linan, så kallad produktionslinan, vallfärdar besökare för att uppleva. Och då pratade vi just om vikten av ledarskapet på golvet och att ha hela tiden ljuset på de här personerna som står i centrum, och hur otroligt inspirerande och motiverande det är att hela tiden bli tillfrågad och få så att säga möjligheten att återkoppla på sina nya rön och tankar framåt om hur man ska leda förändring på riktigt, och att man sen då lyfter upp naturligtvis hela den här processen för att kunna kopiera på fler ställen. Så att det här är ett sätt, vi kopierar sen vidare till Indien och Kina, och det här är ju naturligtvis drivet av människorna. Så att det är en, du lär dig naturligtvis också vilka typer av arbetsuppgifter du kan effektivisera, men också naturligtvis nya som skapas. Mellancheferna har aldrig varit viktigare än nu, sa du. Nej, precis. Så det är verkligen, tycker jag, precis i linje med det Eva säger, att i en lite mer orolig och föränderlig värld, så har du alltså närheten till ett gott ledarskap är det absolut viktigaste och mest nödvändiga. Och även om inte ledaren eller chefen har alla svaren, så är det ändå dit man vänder sig. Och då måste alla verksamheter på något sätt sätta in tillräckligt mycket
medel och stöd för att man ska lyckas leda i förändring. För du sa också, jag är rädd att de fast dignar under Excel-dokument. Jag jobbar ju då i ett stort globalt företag med 145 000 medarbetare. Man liksom hisnar nästan. Och vi finns i 100 länder och har en otrolig historia. Men vi har som ett just globalt företag som inte leds från Sverige, utan vi ska då styras idag från Schweiz, så är det ju självklart som så att man måste hitta processer som hela tiden underlättar för chefer att också ta sina beslut. Och ibland så kan jag känna att vi är väldigt duktiga just på att hålla på med rapportering och risk reviews och så vidare. Vi är hellre ut på ut i verksamheten och göra annat. Kalle viftar först, sen har alla viftat, så att vi kan låta Kalle ge en kommentar. Och sen... Jag tror att en utmaning för ledarskapet, inte minst om man tar till det här som Eva nämner, att väldigt många känner att man har för lite kollegor, att man har för mycket att göra. Där blir ju ledarskapet också viktigt att kunna säga nej. Även när produktionen går i högvarv så måste man klara av att låta människor fortbilda sig, göra saker vid sidan om. För det är ofta risken att man jobbar så hårt så man egentligen hinner aldrig stanna upp och vila och förkovra sig. Och sen när det här jobbet är slut och nästa jobb kommer, då kanske man inte längre har den där kompetensen som behövs. Så jag tror att Det tycker jag också, det här som Eva sa om högskolan. Jag har förmånen att både studera i Borlänge och i Uppsala. Och förr när jag studerade i Uppsala eller i Borlänge var det att det var ju många som hade jobbat. En del fortsatte till och med jobba samtidigt som man pluggade. I Uppsala, det var vi liksom ett gäng slynglar och tjejer i dryga 20 som gick på nation och bodde i korridorer. Men vi hade ganska långt från verkligheten. Och det är klart att ska vi ha ett arbetsliv där även den som är 35 år och bor i radhus har barn ska kunna läsa på högskolan, då funkar det inte att åka 20 mil. Utan då måste utbildningen ut, vi måste använda digitaliseringen och liknande. För annars kommer inte det här att funka. Ge micken till Erika. När vi pratade innan så kom du ut som västerbottning. Exakt. Och gjorde en jämförelse mellan det familjeföretag som du är uppvuxen med, delvis förstod jag som, i Vindeln, som jag uttrycker. Det heter Vindeln. Nej, Vindeln säger vi. I Västerbotten. Och jämför med den sektor som du nu befinner dig i. Vad ser du när du jämför dem där bägge? Ja, men det blir väldigt tydligt. Jag var en av de här slynglarna i 20-årsåldern som läste då i Uppsala också. Och sen så flyttade jag till Stockholm och började jobba inom finansbranschen här då. Och sen så tog jag steget till fintech för 3 år sedan. Men jag är uppvuxen och har rötterna i Vindeln och min pappa har drivit där ett bolag som tillverkar skogsmaskinskranar. Jag har suttit där i styrelsen i 15 år och det är klart att det är helt två olika verkligheter. Här så digitaliseringsmöjligheter och där kanske man då, man är inte riktigt, man har en annan verklighet helt enkelt. Och att, jag tror att det är väldigt många ensamkommande flyktingbarn som finns faktiskt i Vindeln och jag tycker alla tar emot människor med väldigt stor värme, men man kanske ser att det är orolig för globaliseringseffekter och digitalisering, man kanske inte riktigt vet vad det egentligen är. Nu är inte jag, som sagt, nu gör jag ju inte så mycket i Vindeln, så jag kan inte riktigt uttala mig exakt hur det är, men min uppfattning. Men vad säger du om Kalles det här utsatthetsparadoxen ur ett Vindeln och skogskransperspektiv? Ja, jag kan inte riktigt svara på den exakt, men att man upplever sig kanske mer utsatt än man faktiskt är, fast då blir det lite motsats, för där kanske risken är hög och man känner sig även utsatt, även om Västerbotten har stort förtroende då enligt den andra kartan och så vidare. Men man säger, jag är inte helt insatt i hur Vindeln upplever sig, men däremot så kan jag se skillnaden från att jobba då i fintech, prata mycket digitalisering och så vidare. Men vad jag tänker på ur den finansbranschen, som är den bransch som jag kan bäst då, där jag har jobbat, där är, ja, men vi är 32 personer idag på Lendify och vi gör samma volymer i nyutlåning som de största nischbankerna gör på 200-300 personer.
Och då säger vi vilken kraft det finns i när man gör någonting från scratch och vi har IT-system som är väldigt skalbara och så vidare. Och det är klart att vi utmanar ju, men det, om jag ser då på konsumenterna, och konsumenterna är ju faktiskt de som jobbar i företagen också, så är den här typen av tjänster som är helt digitala demokratiserar ju också väldigt många av de finansiella tjänsterna och demokratiserar ju väldigt många tjänster. Och vad jag kan se där är att, jag menar, när jag var på Erik Penser Bank till exempel, har du väldigt mycket kapital, ja då kan du ofta få bra och effektiva kostnadslösningar, men har du mindre kapital då har det varit svårare. Men med digitaliseringen så är det ju kunskapen, inte kapitalet, som är liksom den faktorn, vilket gör att det blir en väldigt demokratiserande effekt i det, men då måste ju alla får den kunskapen, och då är det ju viktigt att, ja, men som en konsument, ja, då får du tillgång till mer effektiva produkter. Och bor du i landsbygden, ja, men då är nätläkarna fantastiska. Så att just det som du också är inne på, att jag menar, utbildning via nätet och så vidare, det finns så många möjligheter. Det är det. Eva, du räckte upp handen förut. Ja, jag vill egentligen bekräfta det Patricia var inne på, därför att den här dagen vi hade med Forum för omställning så var ju ordförande för ABB från Schweiz med, och han gjorde någonting väldigt viktigt tycker jag. Han sa ungefär så här, att när ett företag meddelar att de ska säga upp tusentals anställda, då drar liksom aktiekursen iväg. Då är det någonting positivt enligt marknaden. Men när man säger att man ska kompetensutveckla eller göra en stor omställning och ge sina medarbetare bättre förutsättningar, då händer liksom ingenting. Så att det här handlar ju också om att utmana lite grann hur vi ser på just det här med omställningen i arbetslivet. Och jag tänkte på bara ett annat perspektiv. Jag åker till Bryssel senare idag, och Kalle hade ju den här bilden på populistiska partier i Europa. Och jag har ju haft förmånen att finnas på den liksom fackliga arenan under ganska många år och sett också vad som hände under finanskrisen. Och det som är en stor skillnad mellan de nordiska länderna och många av de andra europeiska länderna, det är ju att du blir fattig om du blir av med jobbet i många andra europeiska länder. Och det är klart att om du ser som i Storbritannien att globaliseringen inte kommer alla till del, du har svårt att kunna hänga med i utvecklingen själv, du får inte den utbildning du behöver och dina barn får sämre förutsättningar än du själv har haft. Det är klart att då blir ju slutsatsen att det här med strukturomvandling, globalisering, kanske frihandel och så vidare är någonting dåligt och negativt. Och jag vill liksom verkligen understryka hur viktigt det är att vi känner oss trygga i den här förändringen. Att vi har en bra arbetslöshetsförsäkring i grunden. Att vi har system som fångar upp människors kompetens om det är så att man faktiskt förlorar jobbet. Att man kan använda den kompetens man har och bygga vidare på den. Så att det inte är så att man, som för våra medlemsgrupper, investerar i en högre utbildning och sen är den på något sätt bortkastad och man hamnar på fel jobb där man inte kan vara produktiv och använda sin kunskap och kompetens. Så att, återigen, det här med våra trygghetssystem och att ha matchning, alltså mycket bättre matchning på den svenska arbetsmarknaden, det tror jag kommer vara centralt för att också skapa den här tryggheten i förändringen. Jag tänkte vi skulle komma in på en slutrunda nu, och Ann-Therese i sin inledning funderade lite kring hur kommer det se ut 2022, hur kommer det se ut 2026 och så vidare om det här. Vad tror ni vi kan se framför oss? Kommer vi klara av att skapa det här som vi har haft som underrubrik för det här samtalet? En arbetsmarknad där framtidstron övervinner oron. Vad ser ni för tecken? Och de i publiken som vill göra inspel, ni kan väl räcka upp en hand så noterar jag det, så släpper vi in fler röster sen. Vem som helst, varsågod. Jag är övertygad om att om vi tillsammans, oavsett vi är fackföreningar eller arbetsgivare eller politiker, om vi tillsammans säkerställer att vi kan ha trygghet just i den här omställningen, att vi har effektiva utbildnings- och trygghetssystem, så är jag säker på att vi kan klara det på ett bra sätt. Sen ser det väldigt olika ut i olika yrkesgrupper, och här är också ledarskapet inom branschen och på det, liksom den specifika arbetsplatsen, helt avgörande. Och en sån liten temperaturmätare bara. Jag nämnde ju det här med Forum för omställning.
På fredag har vi ett möte och inför det här mötet, vi har precis liksom dragit igång, vi startade kickoffen här med den stora konferensen. Inför det här mötet så har det kommit ett mejl där det är massvis med företag som har hört av sig och sagt, kan vi också vara med på ett hörn? Därför att vi ser att vi vill också bidra på ett positivt sätt till den här omställningen. Så jag är rätt hoppfull. Mm. Bra. Ska vi se, vi plockar in ett par frågor eller inspel från publiken. Säg, prata i micken och säg gärna vem ni är och om ni kommer någonstans ifrån. Absolut, Karin Skånberg heter jag. Tidigare jobbat på Unionen, inte omställd utan pension och gör annat för framtiden. Det jag funderar över, det som ni säger och förmedlar, det handlar om inte alarmistiskt utan snarare en hopp och tro. Det finns goda förutsättningar. Det ni har pekat på, det Kalle pekade på, det var hur det ser ut. Alltså det gäller Sverigedemokraterna. Pekar på dem, populismen stämmer inte riktigt överens med omställningen eller liksom kring arbets. Jag kommer ju från Skåne, känns nästan trist att säga det, men det hörs. Så i alla fall min fråga är ju, hur får vi fatt i liksom, det jag ser framför mig, kanske inte en fråga utan snarare få fatt i tron, att sätta igång en oro och rida på en oro som också många politiker gör för att liksom, få fler väljare. Men att få dit tron och hoppet, möjligheterna, hur det ser ut på företagen, hur får vi till den? Ja. Och det är inte bara ni som ska svara utan det är för tag i en rörelse. Absolut, tack så mycket. Vi tar med oss det. Vi tar en till här. Mm. Jag heter Annika Wetterlund och kommer från Trygghetsstiftelsen som är omställningsorganisationen på den statliga marknaden. Jag tycker det är jätteintressant det ni säger och låter väldigt förhoppningsfullt. Men jag tänker på den enskilda människan. Och idag vet vi att det är väldigt många som är drabbade av ohälsa på grund av stress och press. Både utifrån ett arbetslivsperspektiv men också livet i stort. Och då tänker jag att om man också får krav på sig och arbetsgivare förväntar sig att man ska kompetensutveckla sig och läsa distansutbildningar. Då är det ytterligare säkert för många en press. Och då undrar jag, hur ska man hantera det? För att det här är ett stort problem idag i vårt arbetsliv. Tack, bra. Inte nog med att man har för mycket att göra, man ska ställa om också. Vi tar med oss den till slutdiskussionen. Ja, Svante Holm heter jag, TCO Stockholms län. Jag har hört om ni pratar här om omställning av företagen och kompetensutveckling och så vidare. Men vad vi inte ska glömma bort i de här sammanhanget är faktiskt en grundläggande utbildningsapparat som ju inte har förändrats särskilt mycket, i alla fall inte på lägre nivåer. Man utbildar fortfarande till ett yrke när man egentligen borde utbilda till omställning för att ha grundläggande kunskaper på olika ställen. Och det tar 20-30 år att göra de här förändringarna. Vi behöver så att säga förändra utbildningsapparaten. Man skulle kunna ta yrkeshögskolan som det bra exemplet där man faktiskt får ut folk i arbete och också har nära samarbete med näringslivet och väldigt mycket flexibilitet. Hur ska vi göra utbildningssystemet? Mycket bra. Och sen sista inspelet. Varsågod. Och Mikael Sjöstedt, Polisförbundet. Jag undrar hur vi ska liksom lyckas konkretisera det uttalade som jag hörde nu, men oftast outtalade löftet utifrån hur du beskrev Per, att nu kommer en robot som gör någonting som egentligen är meningslöst. Nu slipper du i ett affärsdrivande verk att istället för att du blir liksom uppsagd så ska du kunna få göra någonting annat. När numera räcker med en app typ Uber så blir taximarknaden galen, sydkoreanska chaufförer står och protesterar eller andra så, när det förut var staten som ställde om varmsindustrin och då tog det lång tid. Nu sker det på 2 dagar och vi måste kunna stå upp för att ha systemen så att det här löftet, att man tror på att man får vara kvar men att göra någonting annat som är mer utvecklande. Bra, där fick vi ett par inspel till slutrundan. Hur klarar vi av med all den stressrelaterade ohälsa som vi redan har? Och sen ska vi dessutom nu ställa om. Hur hanterar vi det? Utbildningssystemet, hur kan vi reformera det så att det blir mer omställningsinriktat istället för yrkesinriktat? Och hur konkretiserar vi det här löftet om omställning? Börjar du, Erika, så får ni... Ja, jag kan ju säga att vad gäller med framtidsro och inge hopp och så vidare, det tycker jag att vi ser nu
ett antal, jag menar vi som jobbar inom fintech och andra techindustrier är verkligen ute och pratar och verkligen förmedlar det, och där har ju vi en kunskap också, hur kan vi sprida det här i sociala medier och göra det effektivt, men då når vi också kanske en grupp som redan är det. Men det finns ju otroligt viktigt arbete att vara en motverkande kraft i vad gäller den information som sprids via Facebook kanske främst. Så att där tycker jag att man ser väldigt många initiativ, och där tror jag att vi har en otroligt stor insats att göra innan nästa val. Sen så är det ett ord som jag tycker att jag saknar i den politiska debatten, och det är ju, vi behöver förändringsledning, förändringsledarskap i hela samhället. Även om det är en konsument eller en arbetstagare och så vidare, så är det ju människor i samhället, och vi behöver vägledas i den nya ekonomi som faktiskt kommer, vare sig vi vill det eller ej. Och det går betydligt snabbare den här gången än i tidigare paradigmskiften, om vi säger. Förändringsledning. Patricia? Ja. Nej, men jättebra frågor, och vi har ju pratat om liksom ledarskapet och hur vi ska försöka stötta just ledare i förändring, även om man inte har alla svaren. Men den andra funktionen som är minst lika viktig och central här är ju HRs absoluta möjlighet att få driva liksom sina processer med rätt resurser och skapa de här utbildningarna som ska vara relevanta och också liksom skalbara tillsammans med lyhördheten. Att ha, vi har idag stress-resilient-utbildningar för våra medarbetare, och det liksom går lite hand i hand faktiskt. För att jag tror, precis som du är inne på, att man måste kunna hantera otroligt många komplexa frågeställningar varje dag. Och därför så tror jag också att just HR har ska ha en helt liksom mer framskjuten roll. Sist, avslutningsvis bara, ja, absolut så kommer vi att ha svaren på de här framtida problemen. Samhällsproblem som också Eva lite berörde. Att vi har klimatfrågan, den diskuteras varje dag. Jag tror att Sverige som nation har ju också visat sitt faktiskt tydliga ledarskap i den här viktiga omställningen, och ta bara ut som första nation att säga att man ska bli fossilfri 2045. Det är rätt modigt, och det finns oerhört många aktörer i detta land som kommer göra precis allt de kan för att ställa om och att vi ska kunna nå en bättre värld. Så jag tror att har man rätt målsättning och målbild och möjligheter att driva frågan framåt på ett positivt sätt, så får du också i nästa generation med dig, för alla vill ju vara med och lösa framtida problem. Mm. Bra, Kalle, sen får jag vara sista ordet. Varsågod. Ja, nej, bara lite grann. Jag tror ju att en sak som vi har pratat mycket om på Futurion, det är det här med ny syn på kunskap. Att kunskap är inte någonting man får till och med i gymnasiet eller till och med några år i ett stenhus i Lund och Uppsala. Kunskap är något man måste fylla på hela tiden. Jag tror också att näringslivet och andra arbetsgivare behöver ha ny syn på medarbete. Jag tror det här med att man så att säga signalerar till marknaden genom att säga upp 10 000. Några andra som uppfattar den signalen, det är kanske de av de här medarbetarna som har tryggast jobb. Om de där uppe signalerar att några tusen ska bort, då kommer det vara de som har lättast att springa vidare som också kommer att göra det. Så jag tror att en annan sak tror jag är en ny syn på det egna ansvaret. Jag tror att även om vi kan tycka att arbetsgivarna ska göra mer, facket ska driva på, samhället ska ordna upp. Det är klart att jag tror att, och inte minst på den typ av ort som jag och Erika har vuxit upp på, alltså på mindre orter, att där har det kanske ibland funnits liten förväntan att någon annan ska fixa och komma och erbjuda. Jag tror att vi alla måste lära oss att göra sig anställningsbar är ett individuellt ansvar. Sen måste arbetsgivare och samhälle och andra hjälpa till. Och då sist, jag tror också att vi har en ny syn på politikens uppdrag. Jag tror att ett problem som också har gynnat populism är att politiker för ofta har sagt till folk det de vill höra istället för det de borde höra. Du behöver kanske lite grann elakt, ta dig i kragen, fortbilda dig och så vidare. Sen ska samhället backa upp med trygghetssystem och finansiering och utbildningsinsatser. Men lite grann mera, för jag tror dessutom att folk egentligen tror mer på de hårda budskapen. Man vill höra de populistiska budskapen om att det här beror på invandrarna eller några andras fel. Men jag tror att de flesta egentligen vet att det är mycket upp till en själv.
Jag tror inte vi kanske kommer se ta dig i kragen affischer till i nästa valrörelse, Eva. Men du får... Man vet aldrig. Det är något man kan vara säker på, och ett skäl till att Futurium finns är att man faktiskt inte vet. Men vad är ditt slutord utifrån vad inspelarna från publiken? Ja, men det var många kloka inspel och frågor och också svar. Så egentligen det enda som jag vill lägga till det är att det jag ser det är att väldigt många andra länder funderar över hur ska vi använda digitalisering och AI och globaliseringen som en hävstång för att se till att vår tillväxt och vårt välstånd ökar. Och jag tror att Sverige har, vi har slagit oss lite för mycket till ro. Så oavsett nu vem som bildar regering när nu det blir klart, så är det en viktig uppgift för en kommande regering att tillsammans med hela svenska samhället, med företag och med parter och med olika verksamheter, skapa en gemensam vision av hur ska vi använda digitaliseringens möjligheter för att skapa ett bättre, mer inkluderande Sverige. Mm. Bra, vilket fint slutord vi fick, hörni. Vi tackar panelen med en varm applåd. Vi kommer också tacka panelen med en helt ofarlig liten robot, som både är en robot men också en sparbössa, för att knyta om till hur det var för. Det tackar, och Eva, du har fått sådana förut, så du får lite kutterkonfekt. Än en gång, tack för att ni kom. Tack för ni som tittar på det här via webben. Följ oss gärna i sociala medier och kom på nya seminarier. Tack ska ni ha.